det ni ser här är tankstationen nere i Älghult i Småland som vi håller på att installera för fullt och i slutfasen av installation. Jag ska återkomma lite mer till det längre fram. Men det här är en av de milestones som vi har uppnått nu, som ni har sett också, där vi verkligen kom in i praktisk fas i bolaget för första gången på ganska lång tid egentligen. Metacon har ju gjort ett antal installationer och så historiskt. Det här är en riktig praktisk kundinstallation som kommer att serva framtida transportsektorn. Så otroligt kul. Återkommer till det. Och jag tänkte lägga upp det så här, berätta lite kort om bolaget. De flesta av er känner oss ganska bra. Vi har våra marknader, där kanske vi börjar rikta in oss lite mera på vissa områden. Det blir tydligare och tydligare i takt med att både vi och marknaderna mognar. Vi har ett kapitel i presentationen som där belyser lite mer vad har vi gjort under 2022 och fram till nu egentligen. Vad är våra huvud accomplishments då, det vi har åstadkommit egentligen. Och sen lite kort om vår väg framåt. Och det är det här som alltid är mest spännande, men som vi kan berätta minst om egentligen. Så att säga. Jag ska försöka att ge en liten riktning hur vi tänker och vad vi vill framåt med bolaget. Och sen slut på presentationen. Så om vi börjar kort kring bolaget då. Vi har ju, som några av er har noterat, säkert flyttat huvudkontoret från Örebro till Uppsala. Uppsala är en väldigt bra plats för att leda ett bolag och driva en internationell koncernledning kan man säga. Vi har 20 minuter till Arlanda med tåg och väldigt nära Stockholm och tillgång till mycket ledningskompetens och så. Så det finns lite olika anledningar till det, men det känns som ett väldigt bra drag för oss, även om vi på olika sätt saknar Örebro redan såklart, men vi är fortfarande här. Vi har en marknadsplats på Nasdaq First North. Ni vet att vi flyttade dit från NGM under 2022. Vi har ett fokus och en unik verksamhet i bolaget som handlar om vätgasproduktion på olika sätt. Och det är här som Metacon är speciellt på, tycker jag. Att vi inte är ett elektrolysbolag eller ett reformeringsbolag eller en annan typ av teknologi för vätgas. Vi har en plattform av teknologier som kommer att kunna erbjuda marknaden kundanpassade, situationsanpassade lösningar för vätgasproduktion. Och det är det som vi håller på att bygga upp. Och vi har också nått en milestone, eller tillväxten av bolaget, där vi har blivit 50 medarbetare, både anställda och konsulter. Då. Så att vi växer också som bolag och vår organisation. Det här är något som jag ofta återkommer till och tjatar om. Vi har en ganska stark värdegrund i bolaget som vi försöker bygga. Det handlar om att vi vill vara med om de här positiva lösningarna som vi ser behövs. Vi tror att det här är väldigt viktigt och vi tror också att teknologi är medlet för att komma åt de här stora problemen. Vi tror inte att vi behöver gå tillbaks till stenåldern i våra beteenden för att rädda den här planeten. Vi tror att tvärtom, genom att satsa på smart teknologi kan vi bibehålla levnadsstandard och vårt sätt att leva fast på ett hållbart sätt. Våran portfölj av produkter och lösningar har ni sett tidigare. Den är i princip densamma. Vi bygger väldigt mycket kommersiellt just nu på elektrolyssidan och tankstationssidan. Men vi har i bolaget, som ni vet, en egen teknologi inom reformering i Grekland som vi tror otroligt mycket på i framtiden. Och den ser vi spin-offs på i olika riktningar nu. Allt ifrån shipping till kopplingar mot batteribilsladdning och sådana saker. Så jag visar lite mer om det strax. Och inte minst så är vi ett internationellt bolag på en stor global internationell marknad. Och det är jättestor tillväxt inom vätgasområdet över hela världen nu. Australien, Asien, USA.
marknader som vi inte ens har börjat så att säga snudda vid på riktigt än. När vi har våra lösningar klara så kommer vi att kunna utveckla bolaget över hela världen. Vi går vidare. Våra marknader, lite mer specifikt. Vad är det som gör att det här med vätgas är intressant? Varför finns det en vätgasmarknad som kommer nu? Vi ser 3 stycken starka drivers, som man säger, anledningar till det. Den första är att vätgas är en fantastisk teknologi för att ställa om transportsektorn. Vi har ju haft batteribilar ett tag, eller batteridrivna elbilar om man säger. Det är en jättebra lösning, men sannolikt bara för en liten nisch av världens behov inom transportsektorn. Det som är finessen med vätgas är att vi kan använda det på exakt samma sätt som vi alltid har gjort med bensin och diesel. Det som har byggt våra samhällen. Vi tankar på samma sätt, ser precis likadant ut. Det går lika snabbt. Vi har inga problem på vintern. Och vi kan ha de här tankstationerna exakt på samma ställe som vi är vana vid. Så att vi kan möjliggöra en omställning utan att behöva ändra våra beteenden. Och det tror jag är en otroligt stark anledning till varför vätgas kommer att vara en väldigt stor del av framtidens hållbara transporter helt enkelt. Den andra stora drivkraften som vi ser framåt. Vi är väldigt tidigt i den här marknaden, men det här kommer på bred front nu. Och det är att basindustrin har upptäckt att vi kan använda vätgas, samma vätgas, för att transformera hela våran industri. Från en gammal smutsig stålindustri som använder kol i processen eller en konstgödselprocess, så kan vi använda grön vätgas, ersätta det fossila. Och helt plötsligt har vi gjort om hela vårt företag, hela våran industri till grönt, hållbart och har förändrat i princip en hel bransch. Och det är precis samma vätgas som vi använder i transportsektorn. Så från olika håll kommer behoven plötsligt nu som driver den här marknaden. Det tredje anledningen, inte lika rolig såklart, men icke desto mindre viktig, är att vätgas kan produceras lokalt, inhemskt och skapa oberoende vad gäller bränsleimporter, vad gäller energiförsörjning. Så det har blivit en energi- och bränslesäkerhetsfråga på väldigt hög nivå. Så alla de här 3 tunga drivkrafterna trycker på nu på allt ifrån gräsrotsnivå med människor som vill ha bra lösningar till högsta politiska nivå, EU-nivå. Ni har sett USAs stora program för att stötta det här. Och här tror vi att här ligger vi väldigt bra till. Vi är tidigt i den här kurvan, men vi kommer att kunna kapitalisera på det här väldigt bra framåt då. Om vi går vidare, titta på specifikt på tankstationer då, som börjar bli ett fokusområde för oss. Ett av några få. Där ser vi att Kina har redan över 1000 tankstationer. De ligger väldigt, väldigt långt fram. Precis som man gör på solpaneler och annat. Man har satsat väldigt tungt på den här typen av hållbar teknologi. Tittar vi på Europa så ser det ut ungefär så här. Man får ta de här kartorna med en nypa salt. Vi har tyvärr inte en av våra nästorer på området här, Mats Lundberg, som sitter i vår styrelse med oss idag. Han har en egen karta på det här. Men man kan säga att Tyskland ligger väldigt tungt. Man kommer väldigt långt i Tyskland på tankställen. Långt ifrån så långt som man vill såklart. Eller som man ska. Men samtidigt så ser vi att vad glest det är på andra ställen. Vi har 5 tankställen i Sverige. Och de är, Mats kallar dem för hobbytankstationer så att säga. Det är inte för en stor mängd fordon, utan det fåtal fordon som finns på de här platserna kan åka dit och tanka.
Så här finns det stora behov och vi ser jättestora möjligheter här. De här tankstationerna, de är marknad för oss. Antingen så kan vi leverera vätgasproduktionen till en befintlig tankstation, eller också kan vi leverera en integrerad lösning där vi både producerar vätgasen och själva tankstationen då, som vi gör till exempel nere i Älghult då. Det är lämpliga storlekar på de här projekten för oss. Vi har stor erfarenhet nu skulle jag säga. Trots att vi inte har jobbat så länge eller gjort så många projekt, så har vi jobbat i ett väldigt, väldigt intensivt projekt nere i Småland, och vi har flera i pipeline som ni känner till, där vi lär oss väldigt mycket om det här. Så det här håller på att bli ett specialistområde för oss, om man säger. Och vi kan koppla in både elektrolysörer och våra reformers till tankstationerna. Det är samma gröna vätgas som ska fram till de här tankstationerna. Så att det passar oss väldigt bra, och det händer också väldigt, väldigt mycket i Sverige på den här marknaden just nu. Så här kan ni förvänta er att vi kommer att vara än mer aktiva på det här området framåt då. Tittar vi på fordonssidan så kommer ju tunga fordon först, för där har vi starka ekonomiska drivkrafter för att gå in i vätgasteknologin kan man säga. Batterier fungerar helt enkelt inte. Det fungerar på korta sträckor där det kan funka väldigt bra. Men det är ju speciella situationer där företag har korta distanser, väldigt regelbundna distanser kanske som man kör. Så fort vi pratar om långdistans, tung transport, så funkar inte det, utan man behöver någonting annat. Och det här är Bennesveds Volvo-lastbilar. Vi vet att Volvo har börjat annonsera sitt vätgasprogram. De har testat uppe i norra Norrland, vintertestat vätgaslastbilar. Så vi ser väldigt mycket fram emot att de kliver fram någon gång här på riktigt också. Men det finns många andra som uppstickare kan man säga, som tar för sig väldigt mycket nu. Och jag bara visar ett exempel på ett annat bolag, Quantron heter de, och jag tyckte det här var intressant för att man ser hur lång körsträcka man kan få med vätgas. Nu tror jag att det här kanske är i överkant vad de första lösningarna kommer att vara, men man ser 150 mils körsträcka. Det kommer rent vatten ur avgasröret. Det är nästan, man kan nästan inte ta in vilken fantastisk lösning det här kan bli för transportsektorn. Självklart om tunga transporter tycker att det här är en bra lösning med att tanka snabbt, åka långt, ha inte några problem på vintern, så kommer jag tycka det också som konsument. Jag vill också köra långt, jag vill tanka snabbt, jag vill köra helt klimatneutralt och inte ha problem på vintern. Så att det är fullständigt självklart att det här kommer för personbilar också. Då har vi två lösningar. Vi har bränslecellslösningen, vi ser BMWs program till vänster. Och sen så har vi då förbränningsmotorer, förbränning av vätgas, som kommer också väldigt starkt nu. Många initiativ där man bygger väldigt fräna förbränningsmotorer med vätgasen. Yamaha är en av de stora motortillverkarna i världen, och det här är ett samarbete med Lexus då för att ta fram en hög prestandabil. Lite kort också, det marknadssegment som vi har varit väldigt aktiva inom, men vi märker att här är det så enormt stora projekt, så här måste vi hitta partnerskap, här måste vi hitta andra sätt att jobba. Det är inom industrisegmentet, och det är trenden väldigt tydligt nu att det går mot stora projekt. Syftet är ju såklart att få ner priset på vätgas. För ju större, det är väldigt tydliga skalfaktorer, ju större och mer du kan producera, desto lägre pris per kilo vätgas. Så det här området kommer att bli mer för oss ett partneringområde kan man säga, snarare än direkt att så att säga fronta i de här. Vi är inte tillräckligt stora än helt enkelt. Vi går vidare. Om vi tittar specifikt på vad vi gjorde 2022 då, och fram till idag, så har ni, jag ska inte gå in i
i detalj i årsredovisningen, utan ni har den och ni kan ställa frågor sen. Men det jag ville lyfta fram är att om man tittar på bolaget ur någon sorts historiskt perspektiv så kan man ändå se att vi har kommit in i kommersiell fas på allvar. Vi kan se att försäljningskurvan börjar sticka iväg på ett sätt som den aldrig har gjort tidigare i det här bolaget. Och vi har mycket jobb kvar och vi har mycket utmaningar men också otroligt stora möjligheter att bygga vidare på det här. Så att det här är jättespännande. Vi genomförde också en kapitalanskaffning under väldigt svåra marknadsbetingelser som vi lyckades med. Och vi har flyttat bolaget till Nasdaq, till First North. Vi har även växt bolaget mycket. Vi har ju, som jag sa, 50 personer i bolaget, ungefär hälften i Grekland, 25 personer ungefär på Helbio. Vi har väldigt mycket arbete bakom kulisserna vad gäller att bygga processer, vad gäller att bygga infrastruktur i bolaget för att kunna skala upp bolaget. Och ni såg att vi annonserade att Helbio har redan fått 3 stycken olika ISO-certifieringar i olika kategorier, och vi jobbar också på att Metacon som bolag, som grupp, ska kunna nå ISO-certifiering om ungefär ett år är målsättningen då. Vi får se hur snabbt det går. Det är mycket arbete med det. Och sen har vi också kommunicerat finansiella mål för första gången. Vi tycker att vi har en väldigt bra plan. Vi tycker att vi har goda förutsättningar att nå de här målen. Och vi har all anledning att kriga på för att verkligen nå dem, eller till och med i den bästa av världar överträffa dem. Men det återstår att se. Vi går vidare. Den andra stora, vad ska man säga, saken som vi har uppnått, det är att vi faktiskt blivit först med att sätta ner spaden i marken på en riktig vätgasanläggning, en riktig vätgastankstation som drivs av vindkraft lokalt och som kan tanka både tunga och lätta fordon. Det finns ingen som har gjort det tidigare i Sverige. Vi har ju som sagt den här handfull gruppen av tankstationer, men de är inte riktiga på det sättet, inte med lokal produktion. Och det här har överraskat oss lite grann också, att vi faktiskt var först. Och för man hör väldigt mycket, alla gör väldigt mycket väsen av sig om sina satsningar, men det visar sig att vi ligger verkligen i framkant här, och det är jätteroligt. Så här ser det ut nere i Älghult. Ja, ni ser vart det ligger i Sverige här, nära Kosta i glasriket här. Det finns en elektrolysör som tillverkar vätgas uppe i skogen, kan vi kalla det. Electrolyzer site står det på bilden här. Och sen har vi då tankstationen nere vid landsvägen. Ni ser landsvägen här. Sen sker en transport av vätgasen då mellan produktionen uppe i skogen och ner till tankstationen. Och konfigurationen är så här. Jag ska inte gå in i allt för mycket detalj, men vi har ett vindkraftverk som är befintligt som skickar el till elektrolysören. Den tillverkar vätgas som trycks ihop, och vi har en transportlösning. Ni ser den här containern där uppe, 2 sådana containrar som kommer att kunna alternera eller ta vätgasen någon annanstans beroende på hur pass hög intensitet eller högt behov det är. Sen så körs den ner till tankstationen där det finns en anläggning för att trycka upp både hög och mellantryck då, för att kunna tanka slutligen beroende på vilken fordonstyp man har. Så att även om den här anläggningen inte är gigantisk, men det här är i full produktionsskala, kan man säga. Och den innehåller ett antal olika tekniska lösningar som vi har varit tvungna att hantera, som är det blir väldigt heltäckande. Vi har produktion, vi har koppling till vindkraft, vi har transport av vätgas, vi har tankning med olika tryck.
Så att det här har varit otroligt lärorikt och värdefullt för oss att få gå igenom. Här är bara några miljöbilder från tankstationen och ni kan med fördel gå in och anmäla intresse för att komma 31 augusti på invigning. Det finns på vår hemsida. Sen har vi då ett tredje område som är också som vi är väldigt stolta över att vi satte igång, där vi också är först. Jag skulle nästan säga att vi är först i världen. Det är alltid farligt att säga om man är först i världen eller inte, men vi ser ingen annan sån här anläggning någonstans där vi går ifrån biogas till samma gröna vätgas som ni nyss såg från elektrolys. Men den här gör vi från biogas som vi gör om till vätgas med vår reformeringsanläggning. Så att, och det här är nere i södra Tyskland i Kempten. Här ser ni platsen som är avsatt för vår reformeringsanläggning. Fullt arbete som pågår där nu med förberedelser och gjutning och markarbete för att förbereda för det här. Även tillståndsprocesser. Ja. Så att vad gäller då biogasen som är den metangas som vi samlar in, den kan ju komma antingen från så att säga, renodlade biogasanläggningar. Ni vet de här kupolerna som finns kopplat till lantbruk eller slakterier, vad det kan vara för någonting. Eller också vattenreningsverk. Så att det är samma metangas som har lite olika komposition som samlas upp då, som vi kan göra om till vätgas. Det fina med det här är att det här inkräktar inte på den gröna elen i nätet. Det här kan vi göra så att säga off-grid. Samma gröna vätgas som kan driva de här fordonen, bilarna, lastbilarna kan vi göra utan att konkurrera om den gröna elen. Och det är otroligt spännande. Det här börjar många få upp ögonen för nu. Syftet med det här, likväl som elektrolysanläggningen i Småland här, är för vår del att kunna bevisa och demonstrera våra teknologier på riktigt, kunna ta dit kunder. Så det här är projekt som kommer att fylla ett jätteviktigt syfte för oss för att kunna sälja på riktigt. Så att under hösten så räknar vi med att då har vi en helt annan möjlighet att kunna visa våra systemlösningar egentligen för olika typer av kunder, både här i Sverige och i Tyskland. Och vi har ett jättestort intresse från hela världen för de här anläggningarna. Ja, vi har andra projekt. Jag ska nämna kort om det. Ni vet ju den här CHP-produkten H2PS5 som vi har kämpat med länge och det har varit en lång resa med den. Men jag tog med den här. Vi har absolut inte gett upp det. Vi kommer att slutföra det här. Det finns en massa anledningar till varför det här har tagit lång tid. Det är fortfarande mycket skriverier om det här. Under tiden kan man säga så har ju vi svängt om vår strategi en del. Vi går mycket mer mot business to business. Ni ser ju de här tankstationerna, reformeringsanläggningarna. Där känner vi att vi har en mer sammanhållen strategi framåt där det är mer logiskt för oss och vi kan ha en typ av säljorganisation. Men det här kan också bli ett väldigt intressant område. Det är inte alls uteslutet att det här kan bli riktigt bra. Men ni vet att vi har nedprioriterat det till förmån för de andra affärsområdena under en tid. Det har tagit längre tid för oss det här än vad vi hade trott. Vi ska inte bara skylla på alla omvärldsfaktorer, men det har också varit en väldigt stökig situation med covid och allt som har hänt under de senaste åren. Så det är en besvikelse såklart att vi inte har slutfört det här CE-märkningen, men det kommer att göras. Ni har sett nyligen inom sjöfarten har vi ammoniak. Jättespännande lösning. Samma reformeringskärna kan man säga som vi nyttjar i ett helt annat område. Sjöfarten är i jättestort behov av omställning och vi har en riktigt vass lösning, om än i liten skala än så länge. Så den här måste vi försöka ta nu på olika sätt in i riktiga fartyg för att kunna bevisas på riktigt. Och det är det vi har påbörjat en sån resa tillsammans med partners kan man säga för att försöka gå den vägen då. Lyckas vi med det, då finns det en otroligt stor marknad inom
green shipping om man säger som är väldigt akut för sjöfarten, för man har väldigt hög press på sig att ställa om till gröna utsläppsfria lösningar. Då. Sen har vi också ett jättespännande projekt som ni har hört lite grann om tidigare med ett schweiziskt bolag som heter Watt Anywhere, och man hör på namnet Watt Anywhere, alltså watt vart som helst. Här använder vi våran reformeringsteknologi för att göra etanol till vätgas, och sen i en bränslecell så kan man göra en laddningslösning för batterielbilar. Det fina med det här är att bara man har tillgång till etanol så kan man ladda sin batteribil, sin Tesla eller vad man nu har, utan att vara uppkopplad mot nätet. Så att här bryggar vi över till batteribilsvärlden med våra lösningar på ett jättespännande sätt. Vi går vidare. Ja, lite kort avslutningsvis bara. Lovade jag säga några ord om hur vi ser på saker framåt. Och jag skulle vilja sammanfatta det så här, att där vi försöker samla kraften nu i bolaget är att slutföra och verkligen hitta modellen inom elektrolys till tankning och samtidigt reformering till samma vätgastankning. Så att, och det här är spännande. Det här är det som jag sa från början, att här är vi helt unika. Vi ser inga andra bolag som har samma bredd i produktionsdimensionen av vätgas. Såklart blir det mer utmanande. Vi har flera saker att hålla ordning på, utveckla och investera i. Men lyckas vi med det här så kommer Metacon att vara ett väldigt unikt bolag inom den här typen av lösningar. Och vi har väldigt mycket kompetens som kommer att kunna hjälpa oss att lyckas med det här. Bara lite snabbt ge er en bild, ni som är här, på hur vi ser det här på marknaden lite längre fram. Det här är designarbete som vi jobbar med nu för att titta på hur ska det här se ut ute hos kund? Hur ska vi se ut som bolag ute hos kund? Hur vill vi att våra lösningar ska synas? Och det här är ett exempel på en elektrolysanläggning till vänster. Sen behöver vi behöver lite mellanutrustning. Det ska vara kompressorer, det ska vara lagringslösningar och så. Och sen en tankstationsdel till höger då. Och tittar vi på motsvarande för reformering så ser vi att det ser inte så olika ut. Det kan bli ganska enhetligt och, tycker jag själv i alla fall, väldigt snyggt om man tänker hur sådana här grejer brukar se ut. Så att det här är saker som vi jobbar med nu för att förbereda det som kommer då när vi har tagit de här projekten som vi gör i Sverige, de här tankstationerna, och det vi gör i Tyskland med reformering till produktion på riktigt, serieproduktion, och att det kommer ut i större mängd på marknaden. Det var min sammanfattning. Tack så jättemycket.